Ja, nej. Jag köpte skumtomtar. Skumtomtar, är dum i huvudet. Ja, du Tord. Jag förstår att det har varit jobbigt för dig och det är jättebra att du har sökt professionell hjälp, helping. Och sömnproblem kan ju ha väldigt många olika orsaker. Kan det vara ena eller det tredje? It's very clear, uppenbart för mig. Att ditt problem, Tord, det är att du har en väldigt skrikig pyjamas på dig när du ska sova. Hur känns det? Åh. Oh. Sakram, det är goda! Det är goda! Ja, nej. Jag köpte skumtomtar. De är jättegoda. Skumtomtar? Är du dum i huvudet? Jag vet att vi är kusiner och det är därför jag står ut med det. Jag lovade morsan att ta hand om dig. Du fick ett enda simpelt jobb. Köp ballerinakex. Just. Och en sak till. Ser du någonting fel med det här? Ja. Den kanske inte riktigt matchar i färgen. Hur fan ska jag kunna se någonting? Det är inga hål i den! Ja, nej. Jag har... Fixa en kniv så vi kan få upp den här jäveln. Och skynda dig på. Och det är därför som vi måste sammankalla F-paus. Jag tror att jag har att göra med en kopieringskatt. Halt eller skämta skarpt! Vad är det för då är det då? Jaha, vad säger Sladiumi då? Ja, vi ska ju bygga en katedral här, va? En katedral? Ja, du vet, det är ju som en stor kyrka. Men här? Mitt i myren? Ja, den ska tillägnas Sankt Markus. Jaha, lycka till då. Hjälp mig. Jaha, och vad är det du vill ha hjälp med? Hjälp mig. Vilket postnummer har du? Va? Vilket postnummerområde tillhör du? 621-47. 621-47. Jaha, ja. Då är du välkommen imorgon. Va? Hjälp. Ja, vi har fått nya sparkrav från sjukhusledningen, så vi har tagit efter våra kära kollegor på Postnord. Så de med postnummer 62 började med, ni är välkomna imorgon. Mm. Syster Lin, kan ni ringa till vaktviseriet? Är det förresten, syster Lin, är det ni som har bakat de här fantastiska kreationerna? Tack för skämt!
Hur lägger du upp det förhöret då? Jag kläckte just en idé faktiskt. Jag tänkte att vi ska grilla den misstänkte ordentligt. Okej. Då gör vi så här att jag mörar upp den misstänkte. Bygger ett förtroende. Och sen kommer du in med din bad-cup-attityd. Exakt, så kör vi. Hej. Är du törstig? Du kanske är lite hungrig? Vill ha någonting att äta på? Det skulle vara extra upplysande för mig, för oss, jag för hela världen. Om du kunde svara på varför korsade du vägen? Du kan inte sitta här och ruva på den här hemligheten för alltid. Börja prata! Det min kollega försöker säga här, det är att vi vill verkligen ha svar på de här frågorna. Hela världen skulle vara dig extra tacksam. Svara mig nu! Vem kom först? Varför smakar allting som dig? Varför korsar du vägen? Men vem kom först? Var är du eller var är ägget? Men här, du såg alltså, han skakade på slutet. Men ändå han sa ingenting. Nej, jag bett Johan som plockar in nya misstänkte. Okej, perfekt. Ska du ha hjälp? Jag hatar också buskar. Bra, grans. Det är bra. Kom här nu. Sackar, det där var inte god lärde mig. Nej, jag heter Clemens. Satan, han är skyldig med en femma, den snåle fan, satan. Ja, jag fixar kniven. Fan, är vi på tiden. Vem är jag som har bakat? Hemma vid, men jag klarar inte. Fått en bit choklad på min journal. Jag vill inte gärna att den smälter. Så att ni får komma imorgon helt enkelt. Vad fan? Inte idag. Inte idag, nej. Då får jag gå hem. Som en udda dag, till exempel det är fredag, det är imorgon. Och det är den 13:e, så då är ni inte välkommen alls, då kommer ni på måndag. Inte välkommen alls. Välkommen. Nej, nej. Det ser ut att vara ett oerhörligt slätsamt papp.